Det här klippet ska handla om symmetrier och speciellt symmetrilinjer som också kan kallas symmetriaxlar. Vi har fyra stycken geometriska objekt framför oss och vi ska kolla om och i så fall hur många sådana här symmetrilinjer vi kan hitta i respektive figur. Men för att göra det så kan det vara bra att veta vad en symmetrilinje är för någonting. Jo, en sån linje den ska dela upp objektet i två delar så att de delarna är spegelbilder av varandra. Och enklaste sättet att förstå det är väl att kolla på ett exempel. Så jag ritar upp en symmetrilinje i den här kvadraten. Så här. Det här är en symmetrilinje därför att nu ser jag att vänster sida är precis en spegelbild av höger sida. Och motsvarande då att höger sida är en spegelbild av vänster sida. Det var en sån linje. Finns det fler, frågar vi oss. Ja, jag kan ju lika bra dela den här kvadraten med en vågrät linje. Så där. Då ser vi att ovansidan är spegelbilden av undersidan. Och vice versa. Finns det fler sådana symmetrilinjer då? Ja, det gör det faktiskt. För i kvadraten så kan jag dra en linje från ena hörnet till motstående hörn. Och vi ser att det bildar en symmetrilinje. För att på höger sida här av den linjen så har jag spegelbilden av vänstersidan. Och vice versa. Och eftersom jag kan göra en likadan sån linje fast som binder ihop de andra två hörnen så bildar det också en symmetrilinje. Fler sådana linjer kan jag inte rita upp i en kvadrat. Ni kan försöka men kommer inte att lyckas. Så kvadraten har inte mindre än 1, 2, 3, 4. Precis fyra stycken symmetrilinjer och det gäller den här kvadraten och alla andra kvadrater. Jag ska stava rätt också. Linjer. Yes. Vi kollar på den här triangeln då här nere. Liksidig triangel står det att det är. Och det innebär ju att alla sidor i triangeln är lika långa. Och vi ska se hur många symmetrilinjer den har. Jag skulle kunna göra en lodrätt linje och bara dela upp min triangel i två delar. Sådär. Då ser jag att vänster sida är precis högersidans spegelbild och vice versa. Men jag skulle kunna göra det här på i alla fall ett sätt till. Jag började ju i ett hörn och ritade en linje som delade motstående sida i precis två lika stora delar. Vi har ju faktiskt två hörn till. Så vi börjar i det här vänstra hörnet och ritar en linje som skär motstående sida i precis två lika stora delar. Så utgör det också en symmetrilinje. Och jag har ett hörn kvar så jag kan göra på likadant sätt. Då ska jag gå precis från hörnet. Ni förstår principen. Då blir det också en symmetrilinje. Men fler än så kan jag inte göra. Så en liksidig triangel, den här och alla andra liksidiga trianglar, har tre stycken symmetrilinjer. Då går vi vidare till cirkeln där då. Kan vi rita några symmetrilinjer i den? Ja, jag skulle kunna dela upp cirkeln i halvor. Två halvor så här. Två exakt lika stora halvor. Då ser vi att ovansidan är undersidan spegelbild och tvärtom. Det var en. Kan jag dela upp det på några fler sätt då? Jag kan göra så här. Jag kan göra så där. Jag kan göra så här. Så fort jag delar en cirkel i två halvor, två lika stora delar, så kommer de delarna vara varandras spegelbilder. Så det innebär ju faktiskt att jag kan fortsätta så här i all oändlighet. Jag kan rita in hur många symmetrilinjer som helst i en cirkel. Vilket innebär att cirkeln faktiskt har oändligt många symmetrilinjer. Ja, har alla geometriska figurer symmetrilinjer då? Nej, faktum är att det här parallelogrammet
saknar symmetrilinje. Den har inga. Försök gärna att rita in en linje som delar upp det här parallelogrammen i två delar som är varandras spegelbilder. Jag påstår att ni inte kommer lyckas. I nästa film som handlar om att bygga upp symmetriska figurer så kan ni kolla på ett sätt att det inte skulle kunna funka. Det ger i alla fall en hint om att det funkar inte. Så alla parallelogram saknar symmetrilinjer. Det var it for now. Ciao.